Hello everyone, just want to let you know that I have now YouTube membership page in my channel. So click on that blue button next to the subscribe button. You can see all the perks I have right now. Thank you very much, enjoy the video. Trough. Yeah.
C30 tunnelbana mot Hässelby strand, Skarpnäck. Forsta Hagsätra, ersättningsbussar för Saltsjöbanan, bussar mot Nacka och Värmdö samt Djurgårdsfärjan. God kväll och välkomna ombord. Det här tåget fortsätter mot Gärdet. Det är 10 för avgång. Super.